Är det då? Hallå? Så är det vid dator här till Vestanstevnu. Han har rört båtarna. Jag har hört det kött om stentra. Hör du med nu? Hör du med nu? Ja, jag vill höra det. Ja, så är det vid dator ut av 500 meter mal ner i Santavajen. Han har rört dronjabåtarna till start. Men åren så halvtid färre vid av 58 hos urslitten där. Vår är 4 rör nu. Här var det således att Barnaróður vann. Barnaróður var nummer 1. Frykven var nummer 2. Örnen var nummer 3. Havörnen var nummer 4. Och Ingebjörg var nummer 5. Stukor var nummer 6. Kampar nummer 8. Och Gullörnen Kampar nummer 6 och Gullörnen nummer 8. Detta var urslitne av Jetterörn. Från dronjon är det således att fiskaren ur varje hevor flest stig. Här har vi 34 stig. Fyrpan Fakra hevor 22 stig. Och Heikur hevor 25 stig. Och här är det i dag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Här är det 8 båtar vid. Nästa stad ligger knokor. Så kommer Pylor. Svälan hevor nummer 6. Fiskaren hevor nummer 8. Fyrpan Fakra hevor nummer 9. Heikur hevor nummer 10. Tettman hevor nummer 11 och Speckven hevor nummer 12. Det är således att Svälan och fiskaren som bajer ur vaje tar lite lejon lit. Här kan vara kött att täcka fejl att hemma. Här är som och farvo. Och så är det båtarna så är det så i. Här lite eisne lejon lit. Hettnan och Speckven. Men jag ska röjna att göra det så grejt som jag kan härifrån. Väckre är gott. Det är ett lite låt. Jag halti han russen i västan och röra lysen ner och gå. Det är slatt. Men ett lite låt hundan. Ett lite låt hundan. Det ser ut till som att det är näck först ut i backan. Helt näck först till Barnaróður. Och bär ut i backa och hemma för rörandesti här Niklas. Hemma för Niklas backa här är näck först till andra spel. Det är så att målet här steg i Kiljamen, men det är flott nu till ständer sanda mig uppe i gråtkast. Så ja, han är budgeter att lägga där, han ropar där. I halvtid att det lite hampliga väl. I halvtid att det lite hampliga väl. Vi kommer ganska färdas inte långt attor då. Vi vidare vi nog så kött att starta. Nu skejtan. Här skejt. Ronchen sparra och i ararna här. Här fick på flesta en flickvande start. Johan start.
för främst till rikta sidan. Här ligger nog så jauner. Här ligger öliga jauner. Nekve båtar. Okkor dotterne sintrat knopor dotterne sintrat rom och det pyleren eisne. Jag halti at heikur høsvøg ligger fremst. Heikur høsvøg ligger fremst. Hetnan ligger eisne vel og spekven ligger eisne vel. Kåpan Fakra som vann senast røver, hon sinter attanfyrir, men hon vel vi eisne. Voksbåtan løyte sinter attanfyrir seg men her estaste båtaner det noker og pøyler. Her dragna et løyte sinter og Svealand kanskje dragna løyte sinter eisne. Men Heikur bestemt han fremste båten. Heikur fremst. Men han får herra kapping av føypene Fakro og av Hetnen. Heikur helt tørn, men Hetnan dragna jeg løyde sint nå. Kappingen ser ut til å komme standa og i midten Heik og føypene Fakro. Heikur og føypene Fakro og fisken ur vaje. Fiskeren ur vaje gonger vel nå. Men Heikur hever månen. Heikur ut vid en halva borslång framför føypene Fakro. Men nu sparrar jeg føypene Fakro i. Føypene Fakra hever det en liten skoter. Føypene Fakra tog en øyla borst nu. Det omlai 50 meter etter av mål. Men kappingen ekvelig hør. Heikur og Føypene Fakra kappast øylet, og fiskeren gjør dem eisen i en herangeng. Fiskeren gjør dem eisen i en herangeng. For jeg halte at det Heikur som vinner henda røveren, og Føypene Fakra være nummer 2, og fiskeren nummer 3. Svealand være nummer 4, og Hetnan nummer 5. Og så være det Høyleren nummer 6 halvdje, og Spekven nummer 6, og attastor være knoper som kommer 8. batramal. Vi får hese urslittene måtta fra malen om en lilla løtto, men jeg halte at dette være lei, som vi tøtte. Vi halte det være lei. Enda så var Føypene Fakra litt det var Heikur som vann, får vi vatten om en lilla løtto. Vi får ringe inn av malen, så får vi ta vatten.